audio review. Previously on Resident Evil Revelations. We lost contact with Chris and Jessica. The signal was lost over the ocean. Queen Zenobia. Right here on this ship. No signs of life. But I feel like something's here. I think it's a gun. Resident Evil, en serie som gått från att vara läskig, obehaglig och gett mig mardrömmar till ett mer actionbetonat, relativt monotont, gästbingivande titel, är nu tillbaka med den senaste delen, undertitlad Revelations. En remake på ett Nintendo 3DS-spel, det kan väl inte vara bra, eller? Jag heter Stud23 och du tittar på Control Atelits videorecension av Resident Evil Revelations. Starting now. Uh-huh. Good, get to it. Jill, Parker, you two are still on the case. What happened? We lost contact with Chris and Jessica. When? How? Revelation skrämmer mig, och inte så lite heller. Borta är zombierna, och nu ska vi bekanta oss med någon slags ooze vars högsta önskan är att infektera dig som spelare med T-Abyss-viruset. Det är mörkt, och jag fegar runt varje hörn. Tittar i varje ventilationstrumma. Jag vill inte bli skrämd, fast jag vet att jag kommer bli det. Känslan jag får av Revelations liknar den från första Resident Evil väldigt mycket, fast spelen är så olika. Nu kan vi till exempel gå, sikta och skjuta, något som var nytt för del 6, som inte var speciellt bra Resident Evil-spel enligt mig personligen. Med oss under större delen av äventyret har vi Parker, som hjälper till och håller din rygg genom det obehagliga skeppet SS Queen Zenobia. Menysystemet är väldigt enkelt att förstå sig på, och istället för att blanda massa herbs, inspektera diverse vapen, så förenklas det hela genom att Y-knappen helar dig och styrkorset låter dig byta vapen. Vi bjuds även på en karta som påminner härligt mycket om den i Metroid-serien. Olika vapen finns det gott om, och under många tillfällen kommer du hitta delar som ger olika förhöjda egenskaper såsom förhöjd skada, större magasin, större spridning på skott med mera. När du hittar boxar som finns utplacerade lite här och var kan du även byta om delarna nästan hur som helst till vilket vapen som helst. SS Queen Zenobia är inget litet skepp och har plats för över 2000 passagerare plus arbetsstyrkan som bor ombord. Men självklart är alla mystiskt försvunna, och jag vet att jag hellre hade varit på vilken plats som helst än ett övergivet skepp till havs med massa infekterade varelser. Och det sjunker plötsligt in hur obehagligt det måste vara att återuppleva ett sjunkande båt i det verkliga livet. Pussellösningar är också närvarande i Revelations. Och även om de är få och väldigt enformiga, så stör de inte alls lika mycket som de gjorde i del 5. Stressen är dock konstant, och jag känner svetten komma när jag är i samma rum som en fiende som ingen hellre vill än att tugga på mig. Det är inte bara Jill Valentine som du kommer få spela som i Revelations. Även Chris gör ett återseende och några nya agenter som tillhör BSAA-organisationen som Jill och Chris, Parker med flera arbetar inom. Det ger en skön variation till spelet och inte bara befinna sig på båten. Men dessa moment känns tyvärr inte alls lika obehagliga som de ombord på SS Queen Zenobia. Dock tål det att sägas att AI:n är väldigt mycket förbättrad och man stör sig faktiskt inte alls på den datorstyrda kompanjonen som i tidigare titlar. Med återblickar från staden Terra Grigia, där terrororganisationen Veltro släppte lös ett virus och FPC-organisationen svarade med att mer eller mindre grilla hela staden med satellit, blir en intressant inblick i de andra karaktärernas liv och historia. Och även om det inte, som tidigare nämnts, är speciellt läskigt alls, så är det underhållande. Det känns lite som att Capcom vill att behålla actionmomentet från del 5 till 6 och ändå halvt lyssnat på de skrikande fansen som bett om att få skräcken tillbaka till serien.
Minnesvärda bossar finns det gott om i Resident Evil-serien och Revelation är inget undantag. Det blir lätt panikartat när man har en överviktig infekterad herre med motorsågsarm jagandes efter en samtidigt som en massa andra monster vill åt dig. Självklart har alla olika bossar olika taktiker. I Resident Evil Revelations har vi även ett flerspelarläge som går under namnet Raid Mode, och detta är riktigt kul. Man har lyckats få till en blandning mellan Resident Evil 6 Mercenaries-läge och Resident Evil 3s Mercenaries-läge. Som ofta i Capcoms skräckserie låser man upp nya karaktärer och banor vart efter kapitel avklaras i huvudkampanjen. Du kan även köpa vapen och delar till dem du får under spelets gång, samt skicka föremål via Resident Evil Net som faktiskt fungerar väldigt bra. I den här recensionen gästar Ebbe Vaccin, aka The Free Bakes, och vi är faktiskt ett bra team. Med S-rank i mål så blir det lite mer en utmaning. I Raid Mode har även karaktärerna samt deras olika dräkter färdigheter som kan ändras. Det kan vara snabbare omladdning av ett vapen, mer skada med pistolen och så vidare. Och även här är det faktiskt stora inslag av både obehag och skräck, trots att man är två. Trots en del buggar är Resident Evil Revelations det bästa Resident Evil-spelet jag spelat på år och dag. Är du som jag besviken på Capcoms val att ta serien till en mer action-influerad titel och saknat skräcken, så är det inte så mycket att skrika över. Köp! Du kommer inte bli besviken eller zombifierad. Bara rädd. Chris, you better look at this. It's impossible.